Hallå allihopa! Idag hade jag tänkt göra en Snapchat Q&A och jag har bett er att skicka in ett gäng frågor med video till min öppna Snapchat Sara Songbird 2. Och här är frågorna som ni har skickat. Enjoy! Ah, gud vad nervös jag blev nu. Okej, nu ramlar det in snaps här. Vi kör. Sara, jag undrar vad du tycker om att Sasha ska flytta. Bra eller dåligt eller så, och nu ska du på träning, så bye, älskar dig. Alltså Sasha flyttade ju för en månad sedan nu och jag var jätteledsen när det väl kom till att hon skulle flytta. Men samtidigt var jag så himla glad för hennes skull, för att det är någonting med att lämna Sverige och flytta till ett helt annat land. Not that I know, men jag, det är någonting jag själv skulle vilja göra. Så jag är jätteavis på henne för att hon har fått möjligheten att få åka dit och gå i high school och träffa amerikanska vänner och bara kunna säga liksom att man har bott i USA. Det tycker jag är ascoolt, så jag är jätteglad för hennes skull. Men självklart saknar jag henne jättemycket. Okej, okay, jag hade jättelåg volym där. Har jag varit med i några fler filmer än Tusen starkare? Jag har varit med i ett avsnitt av serien Äkta människor. Säsong 1 var jag med. Och sen har jag gjort typ så här kortfilmer och sånt, men Tusen gånger starkare var liksom antagligen det största jag gjort liksom. Så att inte så vad man kan se liksom som privatperson. Det är mer om man har varit med i själva produktionen. Det är mer varit så här utbildningsfilmer och sånt. Så att Äkta människor, men annars är det inte så mycket kul jag har varit med i tyvärr. Hej Sara, du är bäst. Ja, men i alla fall, min fråga är om du kan spela något instrument, och om du inte kan, vilket skulle du vilja spela då? Och PS, I love you so much. Ah, I love you too. Jag är självlärd på gitarr, så jag är inte någon master på det, men jag kan spela om så mitt liv skulle hänga på det. Och sen kan jag typ låna Bridges Falling Down på, vad heter det, piano. Och sen kan jag lite blockflöjt. Jag gick på blockflöjt när jag var yngre. Och jag lärde mig läsa ton, eller vad det är, noter och sånt här. Men alltså, min hjärna har kapat bort den egenskapen idag. Alltså ni som är unga och håller på med instrument, alltså underhåll den förmågan att kunna spela instrumentet. För tro mig, man glömmer bort. And that sucks. Vilken är din favoritemoji? Min favoritemoji? Alltså min favoritemoji, det är den här peddogubben. Jag ska ta en bild som mig själv som den. Den. This is my favorite. Sara, jag ser att du och pojken där med är skitsöta. Och nu har jag frågan, det är hur länge du har haft YouTube? Tack så mycket. Jag tycker också vi sätter ihop. Ja, hur länge har jag haft min YouTube-kanal? Själva kanalen har haft sedan typ 2008, men själva YouTube-vloggandet, alltså göra såna här videos, har jag gjort i ungefär 2 år nu. Give or take. Jag firade 2 år med Splay, nu i oktober. Yay! Celebration! Happy birthday to us, Splay. Vilken är din favoritfrukt? Jag gillar det jättemycket! Okej, min favoritfrukt är, alltså det första som poppar upp i mitt huvud är kiwi. Så jag säger kiwi, för jag tycker den är god. Annars hade jag nog inte sagt det. Hej Sara, jag undrar hur många år du håller på med YouTube. Älskar dig, du är jättebra. Hejdå! Som jag nyss svarade, 2 år. Hej Sara, vilken är din favoritglass? min favoritglass är hallonsorbet med chokladsås. Och har ni inte provat det, you have the best, the world's best experience ever. Alltså det är så gott, ni måste prova. Not even kidding. Det är din kanal! Nej, jag älskar din kanal. Oh, tack. Jag undrar hur gammal du är. Jag är 21 år gammal. Men om, vänta, november, december, januari, februari, mars. Om 5 månader fyller jag 22. Alltså jag fyller 22. Gud vad jag är gammal. Så jag älskar dig. Jag undrar om du hellre skulle vilja leva singel resten av ditt liv eller byta partner varje månad.
Okej, leva singel av resten av mitt liv eller byta partner varje månad. Alltså då hade jag nog levt singel resten av mitt liv, för att byta partner varje månad känns så här, jag vet inte, oengagerat. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det känns som att man satsar på en person i en månad och sen ska man byta igen. Och jag är en sån här, alltså när jag tycker om en person, då tycker jag om den med hela min kropp och själ. Och det kan man ju inte bara switcha från månad till månad liksom. Så då är det bättre att jag lever singel och skaffa en jävla massa hundar eller någonting. Älskar hundar. Hej hej, det här är då till din Q&A. Och min fråga är då om du kan göra en video med din mamma eller pappa. Älskar dig så mycket, puss puss. I love you too. Och min mamma har faktiskt frågat om hon får vara med och göra en video till min kanal. Och jag sa att absolut mamma får du det. Men vi vet liksom inte vad vi vill göra och det är därför det inte har hänt än. Så jag frågar er nu, vad vill ni se mig och min mamma Sofia, Linsfia på Instagram om ni vill följa henne, mamma Songbird. Vad vill ni se oss göra? Kommentera här nedanför. Sara, jag tycker du är jätteduktig på det du gör och jag undrar, vad tycker du är bäst med att vara med i Splay? Puss! Hejdå! Det bästa med att vara med i Splay, det är att det har lättare fått mig att lära känna människor som också håller på med YouTube. Och sen är det en väldigt skön samlingspunkt att kunna åka till Splay-kontoret och träffa många människor. För det är svårt att dra ihop ett gäng och vara hemma hos någon. Men därför är det skönt att kunna vara på Splay-kontoret, så kan man filma och ploja och störa alla som jobbar på kontoret bara för en dag liksom. Så att det är jätteskönt. Men sen också att jag har fått mycket hjälp av dem när det är saker jag inte har förstått gällande YouTube och sponsorer och helt enkelt hur man får till bättre videos. Och till exempel min Lanzarote-video från som jag gjorde med 20th Century Fox. Då var det David på Splay som hjälpte mig klippa ihop den, och utan honom så hade den absolut inte blivit så bra som den blev. Så att jag har jättemycket att tacka Splay för, absolut. Min fråga till dig är, hur började du med YouTube? Det var faktiskt Jocke Heja Internet som tvingade mig. Och visst är vi glada för det idag! Hej Sara! Jag undrar om du inte kan göra flera videos med Fab, för det är för ni två liksom goals, och det är jätteroligt att titta på. Sluta aldrig med det du gör, älskar dig! Puss! Oh, en till video med mig och Fab! I like that idea! Faktiskt, jag ska fråga honom om han vill göra en ny video och göra en comeback på min kanal, för att det var jättekul att filma en video med honom och jag älskar honom så mycket, så att jag har jättegärna en till video på min kanal med Fab Freddy, absolut. Jag ska fråga honom. Hej Sara, jag undrar vad din favoritmat är. Puss, jag älskar dig. Min favoritmat har alltid varit sushi, så länge jag kan minnas. Men på senaste tiden har jag fått någon grej för grönsakssoppor. Alltså jag älskar att göra soppa av grönsaker. Och min senaste är potatis och purjolökssoppa. I'm telling you, det finns ingen som gör lika god potatis och purjolökssoppa som jag. Den är gudomlig. Vilket är ditt favoritland? PS, jag älskar dig och dina videos jättemycket. Du är verkligen bäst. Visst som favoritland. Gud, jag har varit så koncentrerad på komplimangen så jag glömde bort frågan. Stelt! Mitt favoritland är nog... Alltså jag ska vara så jävla simpel och tråkig och säga Sverige. För jag tycker ändå att vi är ett sånt högutvecklat land. Jag tycker att vi är ett bra land för att betala skatt, så vi har gratis sjukvård och skola och yada yada. Och vi har kommit väldigt långt i feminismen och så. Jag tycker att alla har lika värde i Sverige, oavsett vem man definierar sig själv som, vem man älskar, var man kommer ifrån och vad man står för, så är alla lika mycket värda, och det är det jag älskar. Och sen om vi inte har tropisk hetta varje dag och vita sandstränder, det kan man ju leva med liksom. Så att, ja, men jag svarar Sverige helt enkelt. Vem är din favorit-youtuber? Min favorit-youtuber är nog Zoella och Tyler Oakley. Och på senaste tiden här känner jag mig som Fanny Anty, för att Antonia är ju för fan en gudinna. Jag orkar inte. Hej Antonia. Hej, jag undrar bara vilken din favoritbok är. Mycket kärlek till dig. Hejdå! Min favoritbok är Harry Potter.
And don't make me choose just one. När jag började sminka mig. Jag tror att jag började sminka mig när jag gick i 7-8. Men grejen är att när jag var i den åldern, det enda man använde typ var så här lite solpuder på kinderna och kanske mascara. Alltså ögonbrynspenna existerade inte ens. Det är verkligen på de senaste åren som det har blivit så stort fokus på ögonbrynsfärg liksom. Jag hade inte tanke på något på ögonbrynen och liksom forma dem snyggt. Det är alltså det är, jag tycker synd om dagens generation som känner tvång att behöva anpassa sig efter den. Alltså, I'm one of them. För att de problemen hade jag inte när jag var i den åldern. Vilket suger, för att jag tycker inte att man ska behöva vara tvungen att sminka sig för att vara accepterad. Och att man är konstig om man inte sminkar sig när man går i skolan. Men, oj, gud vad upprörd jag blev nu. Men jag var typ så att 14 år gammal kanske, när jag började sminka mig. Vad var ditt bästa minne från när du var liten? Åh, vilken svår fråga. Mitt bästa minne från när jag var liten. Ett jävligt kul minne var när jag var liten och vi åkte till min pappas kompis som bor i Danmark. Och vi var där nere en vecka och under hela veckan så hade vi en tävling igång med hela familjen. Och det var att man inte fick säga nej. Och man var tvungen att dricka med vänster hand om man var högerhänt. Och var man högerhänt så fick man dricka. Nej, jag vet tvärtom. Om man var vänsterhänt så fick man dricka med högerhand. Så var det. Och sen i slutet av veckan så var det någon som vann. Och sen var det man, minns jag inte. Men hela den veckan var så himla kul. För jag var verkligen på hugget. Och ta folk. Så fort de sa nej. Eller så fort de drack med fel hand. Så att det är en jättekul lek. Som man kan ha även på fest och sånt. Liksom att man får inte säga nej och man får inte dricka med den handen man är van att dricka vid. För att det, alltså det blir så kul, man skrattar verkligen jättemycket. Hej Sara. Hej. Hej, filmar, vad är det? Filmar, vad är du? Okej, så vi kör en sista snap nu för att jag har insett att den här videon börjar bli jättelång. Så att vi kör en sista fråga nu. Sara, jag älskar dig så himla himla mycket. Du bäst och jag undrar om vilken är din favoritsminkprodukt? Alltså jag kan inte ens beskriva hur mycket jag älskar dig. Jag vill bara krama dig och pussa dig så himla mycket jag kan. Jag dör. Okej, så att sista frågan var alltså vilken som är min favoritsminkprodukt? Och nu är inte jag mitt smink här. Men jag skulle nog säga min ögonfransböjare. Idag är inte jag så böjda ögonfransar. Men jag har fruktansvärt raka ögonfransar. Och jag fullkomligt dör om jag inte får böja mina ögonfransar innan jag tar på mascara. För att det är verkligen så stor skillnad på hur de formar sig. Om jag böjer dem eller inte innan. Så att min favoritsminkprodukt är min ögonfransböjare. Och det var allt för min första Snapchat Q&A-video. Jag hoppas att ni uppskattar den. Även fast den blev lite längre än vanligt. Men jag försökte få med så många frågor som möjligt. Och jag bara ser att det strömmar in fler nu på min Snapchat. Så jag ska skriva att det är stopp nu. Men tack så jättemycket för alla ni som har skickat in era frågor. Vill ni vara med på nästa Snapchat Q&A? Kolla på min Snap Story. På Sara Songbird 2. Det är min öppna Snapchat. Och Sara Songbird punkt är min vanliga Snapchat som jag uppdaterar lite mer dagligen. Tack så mycket för att ni har kollat. Om ni tyckte om den här videon när jag svarar på era frågor, tumma gärna upp den. Kommentera här nedanför vad ni vill se mig och min mamma göra i en framtida video. Och så ses vi igen i nästa video. Hej då!